Försök att behålla det. Behåll känslan. Fram, fram, fram. Ta inte tillbaka för mycket. Fram. Tänk länge. Ja, där travar hon. Där har du trav. Fortsätt med det. Kom igen, känn den känslan. Bra. Den känslan som man får öka. Fram, fram. Bra. Precis. Mycket bättre. Jämn kontakt upp och fram så du inte dimper. Tänk på att du fortfarande har känslan. Fram. Fram. Precis, där travar hon bättre. Bra. Upp och fram, får inte dimpa. Upp med ökningen och så fram. Fortsätt, fortsätt, fortsätt. Så ja, där har du trav. Där har du trav. Upp, ja, fortsätt. Verkligen lära sig. Så ja. Nu börjar jag trava. Bra. Ja, det är det. Hon får inte dimpa ner och tappa allting där. Upp och fram. Ta en långsida. Öka på kortsidan. Upp och fram. Upp och bra. Så ja. Nu börjar han trava. Upp och fram. Ja. Ja, det är jobbigt. Hon vill så få använda kroppen nu på ett annat sätt. Hon tycker det är jobbigt. Hon får använda kroppen nu. Ja. Ja, det gör ingenting. Har ingen jämn kontakt. Upp och fram. Bra. För tänker du lite längning så får hon ett annat steg. Då blir det inte bara spring heller. Upp och fram. Tänk lite längning. För då får hon ett annat vila i steget. Även den vanliga traven. Bra. Ta ett varv på volten. Bara känn liksom fortfarande känslan att hon har den där lite andra takt. Där ja. Hon har kvar den här. Upp, upp. Upp. Ja. Så småningom när hon har hittat det här liksom takten och känslan, då kommer man kunna ta tillbaka och liksom fortfarande samma flyt. Ja. Bra. Bra. Låt henne skritta ett varv. Jättefina i traven. Ja.